Nesta, undersök vilka av punkterna som ligger på linjen 6x minus 3 i minus 12 är lika med 0. Om vi sätter in x och y här, till exempel i A, i ekvationen, det skulle vara vänster led är lika med höger led. Höger led vet vi redan att det ska vara lika med 0. Så vänster led, vi ska leta efter om det går. Att det ska vara lika med 0. Okej? Okay? Så har vi 6 multiplicerar med 0. Har vi där. Så där är 3 multiplicerar med 4. Multiplicerar med, nej, så där är 12. Den här är ju inte lika med 0. Så det går inte. Okej? Okay? B. Så har vi 6 multiplicerar med 2, subtraherar med 3 multiplicerar med 0, subtraherar med 12 är lika med 0. Så ni ser att 0 är lika med 0. Därför den är 12, den är negativ, den här är 12 och sen vi har negativ 12 där, blir 0. Då är det här är nej. Det här är ja. C. Så har vi 6 multiplicerar med 10, så tar vi 3 multiplicerar med 15, minus 12. Och vad blir det? 60 minus 45 minus 12 är inte lika med 0. Så det här är också nej. Men frågan är vilka? 6 gånger 0. Nej. 60, 45, minus 12. Nej, det är nej.